Jag ser ingenting. Nej, inte jag heller. Nu har du startat. Nu, är det nu du vill att jag ska trycka på avvisa? Ja, exakt. Vi finns ju här för att försöka få in så mycket pengar som möjligt, så att när förutsättningarna kommer för er att skaffa en, två spelare eller det ni får för pengarna vi får in, så är det ju, väljer ju ni helt och hållet själva. Mm. Och jag menar, vi har ju varit på det klara med ända sedan fansens värvning för herrarna startades väl 2016, tror jag, 2015-2016. Att där redan då när swishnumret kom, så var det, alltså har vi varit klara med att det är Brynäs som förfogar över pengarna. Sen får vi ha åsikter och tycka till om vilken spelare man skulle vilja ha. Men finns det spelare, om man säger så här rent generellt, tillgängliga på marknaden innan transferfönstret stängs? Så att ni kan få tag på det som behövs. Om vi bortser från det sista, det som behövs, för det vet vi aldrig vad som kommer finnas. Ja. Men nej, så kommer det finnas spelare, så är det. Ja. Vi sitter också och väntar. Jag fick precis ett sms från en agent. Vi vet ju fortfarande inte om AHL kommer starta i full utsträckning eller om det bara blir några som startar. Och det kommer också vara några lag som kommer spela mot varann typ 35 gånger, och hur roligt är det? Så att det kan hända saker där borta än innan den 15, och gör det, då förändras ju kartan radikalt. Vi har ju skrivit det i den här lilla bilden jag skapade där, hur mycket pengar som man får in om vi får in fullsatt, om vi får in 100 spänn per skalle. För då skulle ju det vara 790 900 bara biljettmässigt, så att säga, och då ligger det redan 250 000 nu i grunden. Så då skulle ju vi egentligen komma upp till över miljonen. Ni får en jättekramar alla tre och skickar det till alla andra också. Vi tackar så jättemycket. Från både tränare och spelare, ett grymt jobb.